kort. Då behövs det olika kort. Och vi behöver också någon som ska ta ett kort. Ja. Jag skulle vilja att du tar ett kort. Perfekt. Du kan visa kortet för dig själv, för publiken och för mig. För det är okej, jag har sett tricket för. Vilket du? Det är min trick, vad jag vill. Ruta 2. Vi ska göra ruta 2 unikt, mina damer och herrar. För att göra ruta 2 unikt så river vi av en hörna. Är det i sin ordning, flytta? Jag vill att du tar hela kortet där. Och river av hörnan. Och lägger hörnan där på den lilla hörnan. Stoppa i kortet i kväll. Och stäng igen det och lägg sedan kuvertet där i fatet. Vi ska göra ett korttrick som går under principen kort till omöjlig plats. Kortet destrueras nu här i detta fat och förvandlas till rök. Denna rök förflyttar in. Väldigt märkligt, eller hur, Filip? Det finns en princip inom trolleriet som kallas kort till omöjlig plats. Exempelvis ett kort försvinner och dyker upp inuti en citron. Wow. Eller kort till plånbok. Idag ska vi göra ett annat trick. Filip, jag skulle vilja att du lättar lite på din jacka så här. Och lite till. Och lite till. Och så tar du av dig jackan. Perfekt. Vi ska göra ett trick nu, jag och Filip. Som heter kort till mjälte. Och då funderar man naturligtvis på vems mjältekortet kommer till att dyka upp i. Vad tror du? Din mjältan. Jag skulle vilja att du bara öppna upp din kofta hela vägen hem. Och sen så lättar du lite på koftan. Och sen tar du av koftan. Filip, jag skulle vilja att du nu sätter dig här på kanten och att du håller hörnan med din högra hand. Filip, du och jag ska nu utföra kort till hjälte. Thank you.
lite kost. Gud. Åh, vad äckligt. Jag vet inte riktigt blod. Åh, i munnen också. Åh, äckligt. Nej, herregud. Ja, det är det värsta jag har sett. Jag har ju handen i magen. Herrar, en stor applåd för Fredrik!